Tack så mycket. Alf Henriksson, välkommen. Tackar. Jag vet inte riktigt hur man ska titulera dig. Journalist, dagsverksskrivare, historiker, författare. Inte. Vilket är det? Ja, jag har ju så fina titlar nu för tiden så det är inte klokt. Jag är professor och allt möjligt och doktor och sådär. Snälla människor, det är rätt bra förresten. Alltså, det där med professor, förstår du, det är väldigt bra i utlandet. Ja. Här är jag står inte i telefon, jag gör samma. Men utomlands spelar det en väldigt stor roll. Man blir behandlad med det, utan han. Och så en annan sak som jag har märkt. Jag fick en orden, konstigt nog, av italienska staten. Det var en sån där kommendator till Repubblica Italiana. Varför det? Det förstod jag egentligen inte alls. Det var alldeles okänt. Men det är en sån där underbar sak i Italien. De bugar sig för riddarna och kommendörerna där nere. Ja. Ja. Men det var svar på din fråga här. Kan jag pladdra längre? Du får ställa konkretare frågor. Ja, då konkreta frågan. Du har skrivit om historia. Bysantinsk, svensk, antikens med mera. Var började ditt historieintresse? Ja, det vet jag inte. Det är väl... Jo, det vet jag kanske. Alltså, i mitt hem hemma, det var ett arbetare hemma, vi hade böcker. Och där fanns bland mycket annat... Johan Bergmans och Emil Svenséns världshistoria. Det var en stor lunta och det var alltså 7-8 band tror jag, kvart då, så det var en rejäl bok. Och den var rolig på det, också på det sättet att den var väldigt retorisk. Du vet, man lärde sig så att säga ett sätt att uttrycka sig, att skriva. Det var väl mest Emil Svensén, men även Johan Bergman skrev ju långa perioder. De hade tysk-latinska mönster. Nu måste du exemplifiera, kan du? Ja, de skrev, jag minns att det stod om Nietzsche. Ett mellanting mellan tänkare och skald är den tankens Napoleon. Men likt den en gengångare från flydda dagar vars hänsynslösa perfektande av den starkare övermänniskans rätt gentemot ett svagare är att se så som ett återfall i flydda årtusendens livsåskådning, men som av honom förfäkt. Ja, jag kan fortsätta en lång stund. Men det var på sätt och vis ett rätt fascinerande språk, ser du det där. Och jag minns att det fanns en Johan Bergman var det väl som skrev om: var finnes han den lycklige soldat som en gång skall skörda frukten av allt detta, säger kejsarinnan Katarina den andra har yttrat då hon från det vintriga Petersburg följde händelserna i ett avlägsna Paris. Mycket hade den gamla visa kvinnan lärt. Sånt där lärde man sig att säga ungefär som vers, som katches. Ja. Utan helt det. Jag menar att jag kan det här idag är ju fullkomligt löjligt. Men det är lite gott också. Ser du, det intressanta är att det sitter i det motoriska, men det sitter i muskulaturen. Det sitter inte i huvudet. Det där med glottet katches var ju en grotesk historia naturligtvis. Det vore sätt att läsa. Man blev ju inte kristen det ringaste för att man kunde luthersk katekes utan till. Men det övade nog upp det motoriska minnet, tror jag. Jag träffade en biskop som förhörde mig på luthersk katekes. Jag har inte tänkt på detta på 60 år. Det rinner. Kan du fortfarande? Ja, det tror jag. Vi ska inte ta det. Nej, tackar så mycket. Här vill jag kanske inte bli förhörd på luthersk katekes. Men jag vet inte om detta här är svar på din fråga. Alltså frågan var historieintresset började. Det är klart att den börjar med lektyr. Historia är ju ingenting annat än det är ju läsning. Det kan ju inte vara något annat än läsning. Så att, men det måste ju någonstans vara nöjsam läsning. Ja, det är klart. Alltså, och så den gången förstod du så var historia roligare. Därför att det var innan Leopold von Ranke hade slagit igenom. Du vet, men Leopold von Ranke, han var professor i Tyskland. Han var en stor man. Många sett en duktig karl. Men han startade ju den här källkritiska sorten. Och som Weibullarna sen har tagit över i Sverige. Han sa historiens plikt eller avsikt är att sagen visar ilike väsen. Säga hur det egentligen förhöll sig. Och det är klart att låter ju bra. Nu är det ju så att ingen människa kan säga hur det egentligen förhöll sig med saker som ligger långt tillbaka i tiden. Vi kan ju aldrig gissa handlande människors hemliga tankar och avsikter. Utan
vad vi kan. Det finns ju vissa saker som är konkreta eller som är vissa årtal, vissa formuleringar. Det är ju alltså, det är ju naturvetenskaplig sanning. Men annars är ju historia, handlar ju om människor. Och då klart, det är klart att den rankerska skolan, och det har skett i nästan alla länder, de har ju tagit bort alla roliga gubbar. De har tagit bort alla riktiga skurkar och alla stora hjältar också. Och det tycker jag, det passar mig egentligen väldigt bra. Men det gör att ungdomen gäspar åt historia. Där blir bara tullräkenskaperna kvar. Jag har ju märkt med mina barnbarn, de var fruktansvärt ointresserade av historia i skolan. Och det var inget fel på deras lärare. Utan det var fel på något sätt. Det var inaktuella döda människor och inaktuella siffror. Ungefär. Det, och då är ju historia inte roligt. Jag menar, det står ju, historia är ju berättarkonst eller något sånt. Och det är klart att det bör vara sant i möjligaste mån. Bör? Men, ja, det jag menar, herregud, jo, men det fattas bara annat. Det är klart att man bör sträva efter det. Men jag tycker kanske att det betvivlandet utav alla uppgifter så där behöver ju inte betyda att man låter bli att tala om dem. Och det är väl egentligen det jag har gjort. Jag tror att jag kan nog ta avstånd från berättelserna, men jag kan väl ändå referera dem. För det gäller ju, allt vad myter heter, det gäller väl också. Jag menar, det gäller väl också historiska sagor. Låt oss säga en sån sak som Gustav Vasas äventyr i Dalarna. Det är ju ingen tvivel om att detta är sagor. De är ju nedskrivna på 1700-talet, jag menar det är 200 år senare, eller till och med mer, för att ja, Gustav III tid, slutet på 1700-talet. Så att det är ju ingen tvivel om att det är lösligheter, jag menar, och det vet man ju till exempel de tidiga. Därför förekommer inte bara Barbro Stigsdotter eller sånt där, de blev uppfunna långt senare generation. Men det hindrar ju inte, tycker jag, att man ska kunna historien om Gustav Vasas äventyr i Dalarna, därför att bland annat så kan det ju vara roligt att se Höckets tavla, du vet, de där med mjödkaret. Ja, nu får du fråga något annat, för annars så vet jag inte var jag hamnar. Jag vill inte fråga något annat. Alltså. När man läser din antikens historia till exempel, så är det oerhört detaljfyllt. Ja. Hur kommer du ihåg? Eller nej, men det hur gör man ju inte. Man kommer ihåg, inte kommer jag ihåg. Det gör väl ingen människa. Vi har ju alla gått i småskolan och lärt oss läsa och skriva. Ja. Mänsklighetens minne sitter ju där. Inte sitter det i. Inte ska man komma ihåg. Men när man kan göra en anteckning så gör man naturligtvis det. Men du måste ha någon slags minne som leder dig till rätt anteckning. Jo, associera kan man väl göra. Och det beror väl mycket på. Jag vet inte om jag är speciell på det. Men jag har kanske lite lättare än de flesta. Sen är det väl också det att man var journalist i förfärligt många år, så hjälper väl det också, antar jag. Tror du? Ja, därför att jag arbetar ju journalistiskt med material som inte är dagsaktuellt. De flesta journalister har ju det, deras öde är ju att skriva någonting som är makulatur imorgon. Men jag arbetar ju faktiskt journalistiskt, så jag menar. Tekniskt sett gör jag ju det. Ditt språk. Hur mycket journalistiskt språk är det? Ja, det vet jag inte. Det där får någon annan bestämma. Ja. Vet du? Jag kan ju inte klara det. Men jag menar, jag kan inte göra skillnad på tidningsarbete och annat. Utom så tillvida att tidningsarbetet är förmärkt. Det är det ju. Men annars tycker jag inte att skillnaden är så stor. Det är kanske därför man läser dig med glädje. Ja, jag vet inte. Det där får du bestämma. Ja. Det kan jag inte svara på. Jag måste få hålla fast lite vid historien. Vilken tid har du kvar att skriva om? Ja, jag ska nog inte skriva någon mer historia. Jag har skrivit en bok. Där det kommer ut en någon. Jag har ju gjort så på sistone att jag har haft en förfärlig massa anteckningar liggandes om allt möjligt som jag har skrivit om. De där kommer ut i något som heter en uppslagsbok, bara A, B, C, det är volymer med en bokstav på, bara inget annat. Och där finns det ju rätt mycket anekdoter och rätt mycket även sakuppgifter. Och det där jag har liksom förlagen, eller ett par förlag var på mig, jag ville att jag skulle skriva memoarer. Men jag har inga anteckningar om sånt, och det hör väl också till det journalistiska. Har man varit journalist i många år så är man ju liksom vaccinerad mot att tala i första person singularis.
Det kan man inte göra helst. Mm. Och jag hade inga, jag vet ju också hur man glömmer, jag menar hur man förändrar sanningen, hur ja, verkligheten förändrar sig så att säga i en önskvärd riktning. Om man läser memoarer så märker man ju det ofta, när man har koll så att säga på någonting. Så, så att jag har sagt nej till det. Men då tänkte jag att jag kanske kunde göra någonting annat istället, som liksom, där man liksom sysslar med ett material som är objektivt eller som ligger utanför mig själv, men som väl ändå där man ändå kan formulera, vad ska vi säga, en personlig åsikt om ditt och datt. Och det där är ju enda sättet att göra det där, var att göra det i bokstavsordning, för jag hade ingen annan ordning. Jag hade ingen annan. Den där kommer ut, det har kommit ut en förfärlig massa volymer på alfabet. Nu har vi kommit